är lite ruggigt och kallt. Inte så himla kul att vara ute. Och så är det som att det inte händer någonting. Allting är bara still. Men en sak som jag tycker är lite häftig den här årstiden, det är att man får upp ögonen för mossor och lavar. De finns ju där hela året, men det är nu som man verkligen ser dem på något sätt. Och var man än tittar någonstans så ser man en liten grå lav som klamrar sig fast i en trästam eller håller hårt i en stenhäll. Eller så här, längst ut på en liten trägren. Spännande. Extra spännande blir det om man har en lupp. Då kommer man riktigt nära och får se allt i förstoring. Det är som en helt ny värld som öppnar sig. Som konstverk i naturen. Jag har en utmaning. Det är att hitta två olika lavar och två olika mossor. Men vilka är vilka egentligen? Mossor är de som är gröna och lite mjuka. Jag tycker de ser så mysiga ut. Mossor är växter, precis på samma sätt som granen och blåbärsriset. Växter är himla coola. De kan fånga upp koldioxid som finns i luften och med hjälp av solens energi så gör de om det till socker. Sockret använder de till att växa och bli större och sen så har de också det för att fungera. Så fotosyntesen är det som gör att mossor och alla andra växter kan leva. Mossor är lite speciella, de har inga rötter utan de tar upp vatten med bladen och stammen. Det betyder att de trivs allra bäst där det är lite fuktigt. Och så sprids de med sporer. De är så små, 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 små och så finns de i sådana här sporgömmen. Gulliga små mössor på skaft. Nu har jag hittat några av våra vanligaste mossor. Det här är väggmossa. Det är som en platt julgran med en röd stam här. Sen har vi husmossa också. Den är lite cool. Den växer i våningar. De här två använde man förr i tiden för att täta hus. Man stoppade in dem mellan stockarna så att det inte skulle bli dragigt. Skönt tycker jag. Sen har vi en bonus. Den här kammossan, den är cool tycker jag. Den är alldeles ljusgrön och lyser. Som två kammar, en åt varje håll. Lavar är de som brukar vara lite hårdare till skillnad från mossan. Och ofta så är de grå, gula, bruna, svarta kan de vara också. Och lavar är himla häftiga. Det är en svamp och så är det en alg. Och svampen har gett husrum åt algen. Så de jobbar ihop. En sorts symbios. Det kan vara en cyanobakterie också. Men alger och cyanobakterier gör fotosyntes. Så de gör socker som de sen ger till svampen. Och svampen ger husrum och skydd till algen. Det här som är här. Det är renlav. Lavar är riktiga tuffingar. De kan växa på utsatta ställen som klippor och i öknen. Och de är också först på plats på ny mark om en glaciär har smält eller efter ett vulkanutbrott. Men de kan också vara ganska känsliga. Det här är en skägglav, en av många olika sorters hänglavar. Och de är känsliga för luftföroreningar. Så ser du mycket hänglav i din skog, då vet du att här är det riktigt ren luft. Mossor och lavar, de är jättebra för småkrypen i skogen. Spindlar och insekter, de kan gömma sig där och få skydd. Och sen är det många djur som använder mossor och lavar och bäddar i sina bon. Så man ska vara lite varsam när man är ute och tittar på dem. Lycka till med din utmaning!